Och sedan ska jag lösa det här ekvationssystemet och då väljer jag att skriva om den första ekvationen. Och så sätter jag att A minus B är lika med 350 000. Adderar med B på båda sidor så får jag att A är lika med 350 000 plus B. Sådär. Och så ersätter jag A i den andra ekvationen med det där. Då får jag följande. Sådär. Multiplicerar in då 0,043. Femtontusenfemtio. Adderat med 0,043b. Adderat med 0,027. Nu ska vi se. 0,027b. Sådär. 54.950. Jag lägger ihop de här båda termerna som innehåller b. 0,043. Adderat med 0,027. Det blir 0,07 b och sen subtraherar jag 15.050 på båda sidor. Så 54.950 minus 15.050. Då får jag 39.900. Och sen dividerar jag med 0,07 på båda sidor. Sådär. Så får jag det till 570 000. Och då kan jag också räkna ut vad A är eftersom det är 350 000 till. Så det är på 920 000. Sådär. Så svar då. Lån A är 920 000 kronor och lån B är 570 000 kronor.